Erik, har du sett den gamla lasagnen i frysen? Ja, mamma. Jag såg den igår när jag letade efter glass. Den har varit där sedan februari, tror jag. Oj, så länge? Trodde det var från april. Nej, jag minns att vi lagade den efter jul. Tror du den är ätbar fortfarande? Jag vet inte riktigt. Fryst mat kan hålla länge. Ska vi lukta på den eller är det onödigt? Vi kan lukta, men smaken kanske ändå är konstig. Jag är inte så sugen på lasagne från februari. Inte jag heller, om jag ska vara ärlig. Men det känns slösigt att slänga mat. Sant, men blir vi sjuka är det inte värt det. Har du hört om någon som blivit sjuk av gammal fryst mat? Nej, men jag brukar inte riskera det. Kanske ska vi titta på den först. Ja, men jag vill helst inte smaka. Det förstår jag. Den ser lite isig ut. Iskristaller brukar inte vara ett bra tecken. Nej, det betyder ofta att maten är gammal. Minns du när vi åt lasagne sist? Ja, det var när moster Anna hälsade på oss från Göteborg. Just det, det var en trevlig kväll. Kanske kan vi laga ny lasagne någon dag. Det låter bättre än att äta den gamla. Och vi kan prova ett nytt recept. Jag kan hjälpa dig med att hacka grönsaker. Tack, och jag gör en god sallad till. Så vad gör vi med den frysta lasagnen nu? Jag tror vi slänger den. Bättre att vara försiktig. Okej, jag hjälper till att slänga den. Tack Erik, nästa gång äter vi upp allt i tid. Definitivt, jag lovar att hjälpa till. Pappa, varför vill du inte slänga den gamla lampan? Den har varit med mig i många år, Elin. Men den är trasig på flera ställen nu. Jag vet, men den kommer från farmor i Uppsala. Ja, men vi har knappt använt den de senaste åren. Det är sant, men jag minns barndomen när jag ser den. Du har många foton från förr, det räcker väl? Foton är bra, men lampan känns speciell för mig. Kanske kan vi laga den då? Jag har försökt laga den flera gånger redan. Vill du att jag ska hjälpa till den här gången? Kanske, men ibland är det svårt att släppa taget. Jag förstår. Min nalle var också svår att släppa. Ser du, vissa saker betyder mer än andra. Ja, men vi behöver plats för nya saker också. Det stämmer, men jag vill behålla lampan lite till. Okej, men kan vi ställa den på vinden kanske? Den får stå kvar i vardagsrummet ett tag till. Du gillar verkligen att se på den, eller hur? Ja, den påminner mig om familjen och gamla tider. Kan du berätta en historia om lampan? Absolut. När jag var liten satt vi runt lampan och läste. Farmor brukade läsa sagor för mig på kvällen. Åh, det låter mysigt. Jag förstår varför den är viktig. Tack för att du vill förstå mig, Elin. Kan vi ta en bild på dig och lampan kanske? Ja, det vore trevligt. Ett fint minne. Kanske kan du skriva ner din historia om lampan också? Det är en bra idé. Då kan fler minnas farmor. Vi kan spara plats för lampan då ett litet tag till. Tack, Elin. Det betyder mycket för mig. Bara vi inte sparar allt gammalt, pappa. Jag lovar, Elin. Vi tar det lugnt med sparandet. Hej Erik, har du sett min blå Tupperware-låda? Hej, Anna. Nej, jag har inte sett den. Är den borta igen? Ja, det verkar så. Den försvinner alltid från köket. Det är konstigt. Jag såg den i kylen igår kväll. Jag lade min matlåda där igår morse. Har du kollat i skåpet under diskbänken? Ja, jag tittade där först. Inget spår av den.
Försvann någon annan Tupperware-låda nyligen? Bara min. Dina är fortfarande där. Ja, mina röda och gröna lådor finns kvar. Så konstigt. Det är alltid min som försvinner. Det är inte meningen att sno din mat, jag lovar. Haha, jag vet. Jag undrade bara vad som händer. Kanske någon annan i huset har tagit fel. Jag tror inte det. Vi bor ju bara 2 här. Ja, det är sant. Ingen annan har nyckel. Har Tupperware någonsin gått sönder? Nej, men ibland försvinner små skedar. Jag saknar också en liten gaffel nu. Ska vi köpa nya tillsammans på ICA? Ja, det låter som en bra idé. Ska vi märka dem med våra namn nästa gång? Ja, då blir det lättare att hålla koll. Vill du ha blå eller röd denna gång? Blå tycker jag om, och du? Jag väljer röd, det passar mig. Bra. Ska vi skriva upp dem på inköpslistan? Ja, det gör vi. Behöver vi köpa något mer? Mjölk och bröd är nästan slut också. Okej, ska vi handla efter jobbet imorgon? Perfekt, då letar jag efter min Tupperware igen. Hoppas vi hittar den innan dess. Ja, annars får vi skratta åt mysteriet. Emil, kan du hjälpa mormor med fjärrkontrollen? Självklart mormor. Vad vill du göra med TV:n? Jag vill titta på nyheterna, men jag hittar inte knappen. Okej, det är den här knappen med texten TV. Jag ser. Trycker jag bara en gång på den? Ja, tryck en gång. Nu kan du välja kanal här. Det finns så många knappar. Vilken är för kanal 1? Du trycker bara på siffran 1 här på fjärrkontrollen. Jaha, och om jag vill höja volymen? Då använder du dessa knappar med plustecken. Vilken är minus? Jag vill sänka ljudet ibland. Den under plustecknet är minus, du kan trycka där. Det var enkelt. Men vad gör den gröna knappen? Den gröna öppnar menyer för fler olika funktioner. Behöver jag använda den ofta, tror du? Nej, bara om du vill spela spel eller ändra inställningar. Jag tror jag håller mig till nyheterna för nu. Det är bra, men vill du byta kanal ibland? Ja, ibland vill jag se på SVT Barn med dig. Då trycker du bara på siffran 2 för SVT Barn. Det verkar inte så svårt när du förklarar, Emil. Du lär dig snabbt, mormor. Fjärrkontroller kan vara knepiga. När jag var ung fanns det bara 2 kanaler. Nu känns det som att det finns 1000. Ja, det är mycket att välja på. Vad vill du se nästa gång? Gärna något om trädgård. Jag saknar min lilla trädgård i Uppsala. Vi kan kolla på trädgårdsprogram tillsammans, mormor. Det låter mysigt, Emil. Du är så snäll mot mig. Jag gillar att vara med dig. Vi kan lära oss tillsammans. Kan vi skriva ner hur fjärrkontrollen fungerar? Bra idé. Jag gör en liten lapp till dig. Tack, hjärtat. Nu känner jag mig mindre förvirrad. Varsågod, mormor. Nu kan vi se vad vi vill när vi vill. God morgon, Emma. Sov du gott i natt? God morgon, pappa. Ja, men det var lite ljust. Jag såg att hallampan var tänd hela natten. Oj då, jag glömde nog att släcka den igår kväll. Det händer ibland, men vi måste spara el. Ja, du har rätt. Elen är dyr i Uppsala nu. Och för miljön är det också bättre att släcka. Förlåt, pappa. Jag ska försöka komma ihåg det. Ingen fara, Emma. Alla glömmer ibland. Jag var trött efter pluggandet igår. Jag kanske borde sätta en lapp på dörren. Det är en bra idé. Vi kan skriva släck lampan.
Vill du skriva lappen med mig? Självklart, det gör vi tillsammans. Jag tycker om att vi samarbetar. Det gör jag också. Teamwork är viktigt. Men hur mycket ström drar egentligen lampan? Den gamla lampan drar ganska mycket faktiskt. Kanske vi borde byta till LED i hallen? Bra idé. LED-lampor sparar mycket energi. Vi kan köpa en på ICA nästa gång vi handlar. Perfekt, då slipper vi tänka på det så ofta. Minns du när lillebror brukade glömma lampan? Haha, ja. Han glömde nästan varje kväll. Nu är det jag som glömmer ibland. Det viktiga är att vi lär oss och hjälper varandra. Tack för att du säger det så snällt, pappa. Jag vill bara att vi har det mysigt och tryggt här. Det känns alltid tryggt hemma hos oss. Bra, det gör mig glad. Kom ihåg lampan bara. Jag lovar, jag ska försöka bli bättre på det. Det vet jag att du kan, Emma. Tack, nu går jag och fixar lappen direkt. Sara, kan jag fråga dig något? Ja, Erik, vad är det? Jag hittade ett gammalt meddelande i mina utkast. Åh, till vem var det skrivet? Det var egentligen till dig för länge sedan. Till mig? Vad stod det i meddelandet? Jag tänkte skriva något viktigt, men jag skickade aldrig. Varför skickade du inte det? Jag tvekade. Jag visste inte hur du skulle reagera. Jag förstår. Vad handlade det om? Det handlade om ett minne från Stockholm, du vet. Minnet från vår promenad vid Gamla stan. Ja, exakt den dagen med regnet och kaffet. Det var en fin dag. Varför ville du skriva om det? Jag ville säga att jag uppskattade tiden med dig. Det var snällt. Jag tänkte också på den dagen. Ibland är det svårt att säga sånt direkt. Ja, jag håller med. Det kan kännas lite pinsamt. Jag vet, är det konstigt att ha kvar såna utkast? Nej, jag har också utkast i min telefon. Jaså, vad för slags meddelanden då? Ofta vill jag skriva till vänner men ångrar mig. Kanske är det vanligt, speciellt när det känns viktigt. Ja, ibland tänker jag för mycket innan jag skickar. Det gör nog många. Har du någonsin skickat ett sånt utkast senare? Någon gång. Det känns bra efteråt faktiskt. Kanske borde jag skicka mitt gamla meddelande till dig nu. Du kan berätta istället. Jag lyssnar gärna. Okej. Jag ville säga tack för att du finns i mitt liv. Vad fint sagt, Erik. Jag uppskattar dig också. Det känns lättare att prata om det nu. Ja, ibland behöver vi bara lite tid. Ska vi göra fler fina minnen tillsammans? Ja, gärna. Kanske en fika på stadens bästa café. Det låter som en bra idé, Sara. Vi får se till att det inte bara blir ett utkast. Hej Elin, har du sett att soporna står kvar? Åh nej, vi glömde ta ut dem igår kväll. Jag trodde att du skulle göra det efter middagen. Jag trodde du redan tog ut dem innan du la dig. Nej, jag var så trött och glömde helt bort det. Jag också. Det luktar faktiskt inte så bra nu. Nej, vi får göra det direkt efter frukosten imorgon. Ja, annars blir det värre. Tur att det inte är sommar. Minns du när soporna luktade fisk förra året? Ja, det glömmer jag aldrig. Så hemskt var det. Vi borde sätta en lapp på dörren som påminnelse. Smart idé. Eller använda mobilen för en påminnelse. Vill du att jag lägger in det i kalendern? Ja, gör det. På torsdagar 8:00 kanske. Perfekt.
Jag skriver in det nu genast. Bra, vi kan göra det tillsammans, då blir det inte glömt. Ja, teamwork. Vi är bättre tillsammans. Vi kan turas om att ta ut soporna varje vecka. Det gillar jag, då blir det mer rättvist också. Förresten, använd rätt påse nästa gång, tack. Förlåt pappa, jag tog den svarta istället för gröna. Det är lätt hänt, nästa gång blir det rätt. Jag ska bättra mig, jag lovar. Jag är inte heller perfekt, vi hjälps åt. Tack pappa, det känns bättre när vi pratar om det. Ja, vi kan alltid prata, det är viktigt. Vill du ha te och prata mer? Vi har tid nu. Gärna Elin, jag sätter på vattenkokaren. Jag tar fram kopparna. Vill du ha mjölk? Ja tack, lite mjölk blir bra. Det känns mysigt här hemma, eller hur? Ja, särskilt när vi hjälps åt och pratar. Titta Erik, jag hittade ett gammalt foto i lådan. Åh farmor, vem är det på bilden? Det är jag, din farfar och din pappa när han var liten. Ni ser så glada ut, var är ni någonstans? Vi var i Göteborg, på min systers trädgård. Vilket härligt minne, var det sommar då? Ja, det var en varm sommardag. Vi åt jordgubbar. Jag tycker om jordgubbar, hade ni många blommor? Ja, min syster älskade blommor, rosor och tulpaner. Barnen brukade leka kurragömma runt buskarna. Jag ser pappa har på sig roliga kläder. Han älskade sin randiga tröja, den var röd och vit. Finns tröjan kvar någonstans? Nej, tyvärr, men jag har andra gamla kläder sparade. Du har alltid varit bra på att spara saker, farmor. Ja, minnen är viktiga för mig. De gör mig glad. Får jag ta ett foto av den här bilden med min mobil? Självklart, Erik. Det blir fint att ha i mobilen. Jag vill visa det för mamma också, hon gillar gamla foton. Det förstår jag. Hon brukar fråga om gamla tider. Hur gammal var du på bilden? Jag var 35 år. Tiden går fort, eller hur? Verkligen, det är svårt att tänka sig dig så ung. Tack, Erik. Men jag känner mig ung inombords. Du är alltid ung för mig, farmor. Du är söt, Erik. Ska vi titta på fler gamla foton sen? Gärna, jag vill höra fler historier. Då hämtar jag albumet efter maten. Det låter bra, farmor. Tack för att du delar dina minnen. Det är roligt för mig med. Du gör mig stolt, Erik. Jag är glad att vi kan prata så här tillsammans. Det är jag också. Min familj betyder allt för mig. Hej Anna, kommer du ihåg filmen vi såg i lördags? Hej, Erik. Vilken film pratar du om? Den där svenska komedin, vad hette den nu igen? Menar du filmen från Göteborg? Precis, jag tror den hette Sommarnatt. Just det, men jag minns nästan ingenting från filmen. Inte jag heller. Kommer du ihåg handlingen? Någon flyttade till en ny stad, eller hur? Ja, det stämmer. Huvudpersonen var en ung kille. Han hade problem att hitta vänner, tror jag. Ja, visst, och han jobbade på ett café. Var det inte en scen med en cykel också? Jo, han cyklade alltid till jobbet på morgonen. Jag minns nu, han tappade sin väska någon gång. Och någon hjälpte honom, det var roligt. Var det där Lina kom in i filmen? Ja, hon blev hans vän efter det. Nu börjar jag minnas mer. De åt glass i parken. Just det, och de pratade om Göteborgs väder. Filmen var ganska rolig, men också lite sorglig. Ja, speciellt när han saknade sin familj.
Kan du minnas slutet av filmen? Jag tror de ordnade en fest tillsammans. Ja, alla vänner samlades i hans lilla lägenhet. Det var mycket skratt och musik på festen. Och så slutade filmen med att han log, eller hur? Precis, han såg lycklig ut till slut. Nu vill jag nästan se filmen igen. Jag med. Ska vi titta på den nästa helg? Bra idé, Erik. Vi kan bjuda in Mikael också. Perfekt. Ju fler, desto roligare. Ja, det blir härligt. Tack för pratstunden. Tack själv, Anna. Vi ses snart. Hej Erik, såg du att fönstret var öppet? Nej, jag märkte det precis nu, Anna. Det blåser lite kall luft in i rummet. Oj, det var nog mitt fel. Jag glömde stänga det. Ingen fara, det händer ibland. Blev det väldigt kallt här inne? Ja, lite, men nu känns det redan bättre. Bra att du såg det snabbt i alla fall. Vill du att jag stänger fönstret nu? Ja, gärna. Tack så mycket. Så där, nu är fönstret stängt. Tack, Anna. Jag får bli mer försiktig nästa gång. Det är lugnt, vi lär oss båda. Blir du ofta kall på kvällarna? Ja, särskilt nu när det är mars fortfarande. Sant, våren tar tid här i Stockholm. Jag gillar ändå frisk luft ibland. Jag med, men det är bättre när vi inte fryser. Kanske vi kan vädra lite på dagen istället. Bra idé, då är solen uppe också. Ska vi sätta en lapp på dörren som påminnelse? Ja, det är smart. Då glömmer vi inte nästa gång. Skriver du eller ska jag göra det? Jag kan skriva. Kom ihåg att stänga fönstret. Perfekt. Du kanske också vill ha en filt? Tack, men det känns lagom varmt nu. Okej, vill du ha te senare? Ja, gärna. Det låter mysigt efter det här. Vilken sort vill du ha? Jag har grönt och svart te. Jag tar gärna grönt te, tack. Vad bra. Jag sätter på vatten om en stund. Tack, Anna. Vi har ett bra teamwork, eller hur? Verkligen. Det är skönt att bo tillsammans.